Prinsessan behöver någon som bär 1 miljon guldmynt till svamparnas barnhem. Tar jag semester? Följ bara planen, fuskis min pojke, så blir det lättförtjänta pengar. Mm. Lättförtjänta? Inte de här. Jag ska snuva kopa. Kung Papsing, på tal om lättförtjänta. Fuskis! Om du någonsin ska bli ett lika kriminellt kräk som din pappa, så måste du hålla mun och hålla på. Oj. Men kung pappa, det finns mer lättförtjänta där bak. Käften, hönshjärna! Du skulle inte se 1 miljon guldmynt om du så snubblade på dem. Förlåt, kung Papsing. Alla är ju inte så smarta som du. Glad att bli av med de här pengarna. Åh, 1 miljon guldmynt. Det är ett stort ansvar. Shh. Skratta inte åt svamp. Utan alla pengar skulle vi få stänga barnhemmet. Ni skulle bli hemlösa. Så gott, svamp. Någon stal säcken mitt framför näsan på mig. Kopa förstås. Bara han är elak nog att stjäla från föräldralösa. Men vad ska nu barnen säga? Jag måste se till att få dem tillbaka. Men hur? Kunde inte Kopa samla burkar? Riksvampsbrottningsförbundet anordnar kullbrottningsturnering. Ja, men så vadå? Oho! Första pris 1 miljon guldmynt! Jippidu! Allt som behövs är 2 starka. Jag har det! Jag skäms för att berätta för prinsessan, så jag behöver verkligen er hjälp, kusiner. Det är klart, inte sant, jätten? Det är klart att vi hjälper vår halvportionskusin. Var var tog lillen vägen? Jag vill som mitt lag anmäla svampslunga jätten och kung tung fung hi. Som snart blir svampstyrningsjätten och kung tung fung hi skivad i vatten. Fuskis, säg nu det som jag lärde dig. Jag vill som mitt lag anmäla släggbröderna. Det är fusk, Fuskis. Ni tog vår plats i kön. Vi sätter dem på plats. Ja. Väck med Pador, väck! Nej, vänta till matchen. Det är då ni ska klä upp dem. Du vill verkligen vinna det här, va? Vi måste vinna helt enkelt, måste. Kung Papsing, så synd att din plan att vinna pengarna inte fungerar så bra. Då tar du över. Ni är mycket, mycket trötta. Mycket trötta. Jag har er helt och hållet i min makt. Nu gör ni exakt som jag säger. Ni kommer att sova i 2 dagar. Har ni förstått? Ja. Upp med er. Dags för den stora matchen. Här, lukta på det här tung. Vakna nu. Jätten, jätten, vakna. Idag ska vi vinna 1 miljon guldmynt. Nej, nej, nej. Vakna.
då? Om vi inte vinner hamnar de stackars barnen på gatan. Vakna! Men vakna då, vi måste vinna matchen. Vakna. Upp med hakan, det är ju bara en brottningsmatch. Vad är det jämfört med verkligt viktiga saker som att ge barnen tak över huvudet? Var det något jag sa? Så upprörd har aldrig varit. Vet inte, jag ska fråga. Svamp, vad är det som har hänt? Du strilar ju som en dusch. Alla de där pengarna som jag skulle lämna till barnhemmet. Jag somnade och Kopa tog dem. Åh nej, det är bäst vi berättar för Sessan. Nej, Mario, jag skäms för att jag svikit henne. Jag tänkte ställa till rätta och mina kusiner vann prispengarna. Det är mitt fel om barnen får svälta. Det ordnar vi, eller hur brorsan? Vi brottades ju hemma i Brooklyn. Nej, jag ställer inte upp frivilligt mot släggbröderna alltså. Jo visst, jag har fått en superidé. Masketörerna från Minsk. Stop baby stop, turn baby turn. Keep up on the night. Kanske att ni är lite för vältränade. Det är lugnt, lille svampvän. Vi kammar hem alla pengarna som barnhemmet behöver. Det finns ett frågetecken. Vet släggbröderna om det? Så var det dags för huvudmatchen. Snabbslående släggbröderna mot masketörerna från Minsk. Yeah! Masketörerna från Minsk har aldrig hört talas om. Mario Brothers Popsing. Det är perfekt. Släggbröderna kommer att göra mosbröder av dem. Och 1 miljon guldmynt blir mina. Fuska lite fuskets. Men jag har gillat fällor i hela ringen. Ja, fuska mera. Hallå, vem var det? Snygg lyra, Kopa! Sitter du här längre får du betala hyra, du! Titta här! Nu öppnar jag en fallucka! Fuskigaste matchen jag har sett. Vi vinner aldrig. Jo minsan, vi behöver hjälp och jag ska hämta den med detsamma. Kolla på det här fusket då, Papsi. Ge ni upp? Glöm det, grabben. Upp med er nu, skynda er. Tänk på de små fattiga barnen. Fort, ta en. Det är en stjärnman. Stjärna i boken för Sessan. Ja, och vinnarna i matchen är Rrrr! Rrrr! Rrrr!
Nej, släpp mig, släpp mig! Och vinnarna är masketörerna från Minsk. Får jag överlämna det här lilla pritthandlet? Mario tackar, Luigi tackar och barnen tackar också. Oj, oj, oj. En påse guld till. Så underbart. Tacka prinsessan dubbelt för hennes dubbla givmildhet. En påse till. Vänta ett tag. Koopa tog den inte. Då fanns du ju här hela tiden. Och allt besvär som... Åh! Oh!